Om ni någonsin varit inne på YouTube och hamnat på konspirationsteorier så har ni förmodligen en aning om vad Illuminati är. Och för er som inte har någon aning om vad Illuminati är, det jag kan säga kortfattat, det är att det ska vara en hemlig organisation med massa mäktiga människor som i princip styr världen. Och alla som kommer in i Illuminati, de ser till att de också blir mäktiga. Har ni någonsin tänkt typ att det kanske bara dyker upp någon artist? Som, det finns ingen historik, bara vem är den här personen? Men den här personen, den flyger listorna på hur mycket visningar som helst. Den kommer med värsta bangern och man bara, wow, vad fan hände? Man brukar säga att det eventuellt kan vara att Illuminati har varit och hjälpt till där. Det är väldigt många artister genom tiderna som har snackat om Illuminati, om ni vet. Det är allt från Jay-Z, Tupac, alltså hur många som helst, de som gör tecknet, det här tecknet, de gör det här tecknet som är 666, för er som inte ser det här öga, 666, de gör det här pyramiden som bland annat finns på dollarsedeln. Så kortfattat är Illuminati, det är en hemlig organisation med massa mäktiga människor, allt från politiker, artister, influencers, allt, okej? Okay? Och de ska kontrollera liksom i princip världen med sin agenda som är New World Order. Så häromdagen fick jag ett mail ifrån ett mail som heter Akonta09 som var snabel av icontrack.com. Och jag kollade upp liksom vad det här är, icontrack.com. Och det gick inte att komma in på den här sidan, så jag tyckte så, okej, vad konstigt, så vart kommer det här mailet ifrån? Och i mailet så står det så här: Greetings from the Illuminati World Elite Empire, bringing the poor, the needy and the talented to limelight of fame, riches, powers and security, get recognized in your business, political race, rise to the top of whatever you do, be protected spiritually and physically, all these you will achieve in a twinkle of an eye when you get initiated to the great Illuminati Empire. Once you are initiated into the Illuminati Empire, you will get numerous benefits and rewards. Note: this email message was created solely for this purpose of our recruitment scheme, which will end next month. And this offer is for unique ones only. If you are not serious about joining the Illuminati Empire, then you are advised not to contact us at all. This is because disloyalty is highly not tolerated here in our organization. I was sent by the Freemason High Chief to bring 52 members into the Illuminati. I have gotten 32, so we are looking for 20. So try and be among the 20 people to be rich and famous. Do you agree to be a member of the Illuminati New World Order? If yes, then kindly reply to us back on our direct recruitment email only at... Och så skrev han sitt mail. Jag bara, oh shit! För jag har ju kollat på det sedan 10 år tillbaka. Jag vet fett mycket om Illuminati och hela, alltså jag har varit så fucking insatt, du vet. Och jag bara, det är dags. Jag bara, jag vill vara med i den här skiten. Det är dags nu. Jag ska hämta alla cash. Jag ska hämta allting, hörni. Jag ska bli fucking kändis. Nej, men såklart. Jag tänkte så här, jag bara, det här är ändå sketchy. Det här är någon type of scam. Så jag tänkte, men fan, jag vill ändå se vart det här leder. Vad är det för någonting? För det här är inte så här standard. Du vet, när man brukar få scam-mails. Alltså, you have won a lottery. $1 million. Du vet, man fattar ju. Man bara, men det här, jag bara... Vad är det här? För jag gick in på det här mejlet, iContract, jag bara, det finns inte. De skrev på det där sättet. Så jag svarade helt enkelt, jag bara, yes, I wanna join the Illuminati, man. What do I need to do? Så svaret jag får, det är att jag blir vidarebefordrad till en hemsida som heter illuminatiam.org. Så jag går in där, och alltså jag är inne på den nu, men som ni kan se nu, det är en fucking hemsida, du vet. Så jag börjar läsa lite här, och jag börjar tänka, jag bara, kan det här vara på riktigt? Jag börjar verkligen tänka, jag bara, fan. Och då ser jag högst upp också att det finns en video som går in till YouTube. Illuminati TV Commercial Official. Så jag gick in på den och jag kollade, den här är upplagd för 6 år sedan. Den har 3 miljoner visningar, 81 000 prenumeranter, du vet. Så jag börjar kolla på kommentarer. Jag tänker så här, vad fan, det här jag börjar verkligen tänka, jag bara, okej, okay, det här kanske är legit. Jag bara, nej, men det känns så konstigt. Jag bara, vad fan ska de kontakta mig på mail? Alltså, det är så många frågor i mitt huvud. Men de har en kanal med nästan 100 000 prenumeranter, 3 miljoner visningar, nästan 10 000 kommentarer där folk skriver liksom, alltså, om Illuminati. Det här är riktiga, det här är inga så här fake kommentarer. Så jag bara, jag går tillbaka till hemsidan, okej? Okay? Och jag börjar läsa där. Jag börjar gå igenom varenda grej där. The pyramid, the eye, the light, the eternal circle, du vet. Jag läser igenom allting. Jag blir så här, jag bara, det här kan inte stämma. Det är bullshit. Det är bullshit. Men jag vill ta reda på vad det här är.
Så jag går in på deras flik som de har på sin hemsida och så trycker jag på Join the Illuminati. Jag behövde fylla i 3 grejer där. Min e-mailadress, namn, efternamn och ett meddelande. I meddelandet skrev jag I want to join the Illuminati. Och så tryckte jag på Submit. Några sekunder senare så plingar det till i min telefon. Jag går in på min mail och jag ser att jag har fått ett mail från hemsidan. Där det står Thank you and welcome to the Illuminati. Please follow the instructions. We have assigned a grandmaster to easily communicate with you on WhatsApp Messenger for your membership process. Contact the grandmaster through WhatsApp, och så fick jag telefonnummer, or leave us your WhatsApp number and he shall contact you. Instructions from the Illuminati Council. Illuminati Brotherhood, Illuminati Official, hail hail. Så jag läser det här och tänker, kan det här vara äkta? För det är många frågetecken i mitt huvud nu, för att jag fick mail här, jag får någons WhatsApp. Så det jag gör först, jag går in på Google och jag googlar illuminatiam.org scam, frågetecken, allting, du vet. Jag hittar ingenting. Så jag bara okej, men då det finns bara ett sätt för mig att ta reda på det här, och det är genom att skriva till det här WhatsApp-numret. Så jag lägger in det här numret i WhatsApp och ja, det är någon som har det här numret, okej. Så jag går in och jag kollar, man får välja en profilbild på WhatsApp. Så jag går in och kollar på den och då står det så här: You are equipped for what you are facing, empowered to fulfill your destiny. Jag bara okej, det är någon quote där eller någon, jag har ingen aning. Men jag drar iväg ett meddelande i alla fall där jag skriver Hey, I was passed on to you as my grandmaster. I'm curious what all this is since I believe I'm always on the right path and now I'm here. När jag tänker på det är ändå så här, jag ville framstå som att jag är fett nyfiken, men fan jag var fett nyfiken, så det här är ändå så här genuint. Jag känner ändå att jag är alltid på rätt väg, det som händer ska hända. Men jag kände verkligen att jag var inte nyfiken av att gå med, jag är nyfiken av att se vad fan det här är. Och är det på riktigt, då vet det fan alltså, för att det där är ingen nice shit egentligen. Alltså vad jag har gjort min research om Illuminati, det där är alltså evil shit, du vet. Så jag vet inte fan om jag vill vara med i den här grejen, men jag vill bara se om är det så här man går med i den här skiten. Jag är bara curious. Och då svarade den här personen Okay my son, can we get started with the process? Och jag tänkte så här, vad fan han kallar mig för min son och grejer. Jag bara should I call you father or grandmaster? Han bara min son, jag bara vad ska jag kalla dig för, father eller någonting? Så han bara call me father, okay? Okay father. I need to earn your trust. Without trust we can't go far. I want to let you know that I have helped a lot of people and I know you won't be the last. I just want you to give me a chance to prove myself to you as an Illuminati member and you won't regret this. It's a promise. Do you agree with that, my son? Yes. Okay, now you will need to read the terms and conditions. Okay, så nu jag har fått massa regler och grejer, så jag börjar helt ärligt, jag börjar tänka så här, så jag bara är det här ett scam? Då är de fucking next level. Jag bara vad fan är det, de har en hemsida, YouTube för 6 år sedan, massa visningar, allt. Alltså jag började tänka, jag bara tänk om jag drar in mig i någon sån här skit nu. Men jag tänkte, jag har i bakhuvudet, jag bara jag är dum i huvudet, för att jag tänker att Illuminati hade aldrig använt WhatsApp och såna här grejer. Jag tänker 100 gånger istället. Så jag går hela tiden och tänker bara det här är fucking, det är någon som scammar, det är det jag har i huvudet. Men jag spelar med. Så det står så här, står det i alla fall. The 10 Illuminati terms and conditions. 1. No going back when you apply. 2. You must be above 18 years to make your own decisions. 3. You must be able to provide all the necessary details needed about you. 4. Don't take the brotherhood for granted. 5. Do everything possible for you to become a full member of the Illuminati brotherhood today. 6. You must have a strong belief of success. 7. You must be able to keep secrets to yourself. 8. You must believe that money is power. 9. You must have aim for joining the society. 10. Always report offenders. If you are fine with all the conditions you have read, then let us notify. If agree with the conditions, notify by yes or no. Så jag skriver yes. Note, there are no blood or human sacrifices in the Illuminati. You can be any religion you wish for, Christian, Muslim, others. Och det här är liksom också så här, när jag har läst på lite om Illuminati, alltså jag har varit insnöad i hela den här grejen, och vad jag får veta liksom, för att man ska komma in i det, man måste eventuellt skriva kontrakt med sitt blod, göra någon sacrifice, alltså det är massa så här, du vet, sektgrejer man gör i ett tempel och såna här sjuka grejer, jag vet inte fan, du vet.
Så här står det, there are no blood or human sacrifices in the Illuminati, du vet. Så jag tänker så här, jag bara okej, det här av det jag har läst och sånt, det verkar lite bullshit. Men jag skrev ändå, jag vill se vart det här leder, så okej, very good father. Which of these options do you prefer? Money, fame, wealth, power, if you want all, signify by hail the light. Så jag bara, hail the light, I want everything, man. jag bara, fuck it, ge mig allt det där. I want you, so to trust me and to take my words that you can achieve your dreams of becoming a millionaire and billionaire, okay. If anyone contacts you claiming to be a grandmaster of the Illuminati, don't message anyone apart from me, okay? We do everything possible for you to be a member of the great Illuminati organization, okay? Okay, so there will be other people contacting me as Illuminati? Jag tänkte, jag bara, vadå? Han skrev att vadå? Om det är några andra som hör sig av och säger att de är Illuminati, jag bara, vadå? Ska plötsligt folk börja höra av sig till mig från ingenstans? Så jag bara frågar där. Så han bara, just follow all, I tell you, okay? Det är så här, grammatiken är lite så här knasig ibland, men jag bara, yes father. Now we need to read the rules of the Illuminati Brotherhood. Så jag har precis gått igenom terms and conditions och nu jag ska läsa regler, okej? Okay, så jag bara, okej. Okay. Så han skrev fett lång text här, så rules of the Illuminati Brotherhood. 1. You are to trust the Illuminati and obey the rules. 2. You are to give the right information about you and your family. 3. Materials that will be needed for anything must be provided by you. 4. Do not seek to know too much when you are not a member yet. If you do, you will be kicked out. 5. Don't speak to any soul about this without my permission about the Illuminati. 6. Do not speak to any family member about this until you finally become a member. 7. You are to help your fellow Illuminati member when he, she needs help, members only. 8. Lastly, you are to remain loyal, trustworthy and obedient to the Brotherhood. If you are done reading carefully, do you accept these rules? Jag läser det här och jag tänker, jag bara, vad fan alltså? Alltså, det går inte ihop i mitt huvud någonstans. Jag bara, alltså, helt ärligt, jag slåss mellan, är det här på riktigt eller är det fake? Och det lutar mer åt fake-hållet för det är lite så här felstavningar här och var och såna här saker. Men jag vill som sagt se hur det här, vart det här leder, fan. Så jag skriver, yes, 100%. Okay, that's good. So I will be sending you the Illuminati membership form right now. All you have to do is just for you to fill out correctly and send it back to me immediately. Okay, the Illuminati online registration form. Name, age, state, one of your pictures. En bild på mig alltså. Country, occupation, monthly income, mobile number. We want you to send the info here so we can start your membership registration. Och här tänker jag ändå så här. Jag har ju följt så här, alltså andra så här, när det finns scams och såna här, jag har ju bara drivit svaret, du vet, och ser, jag är alltid nyfiken och ser vart det leder liksom. Och då kommer det oftast typ så att man ska ge sina kontaktuppgifter, man ska skicka dem pengar på något eller ena eller andra sättet, du vet. Och här frågar de inte någonting sånt, det är liksom som en application av något slag. Men som sagt, jag är skeptisk mot det här och den här snubben börjar stressa mig, han skrev direkt så här, efter typ så här, 10 minuter efter. Have you not finished filling the form, my son? Nej, men då tänkte jag, fuck it, jag fyller i den här formen. Så name, Benjamin Mittgus. Age, 26, state, Stockholm. Och sen country, Sweden. Sen vad jag jobbar med, då tänkte jag så här, men fan, jag är väderrapport, ni vet, så här, på tv, jag vet inte, jag skrev weather reporter, jag antar att det heter så. Det kanske heter forecast report. Nej, jag har ingen aning, jag skrev weather reporter. Monthly income, så jag ville lägga in 69, ni vet, så det var så här 69. Så det var 6900 dollar. Mobilnummer, jag bara skrev något mobilnummer. Och sen en bild på mig själv, du vet. Ja, så jag har skickat in min application nu och det har gått 2 timmar och jag har inte fått något svar. Innan så var han så här, han stressade allting, så jag har inte fått något svar. Så jag skriver liksom, jag bara, hello? Så det går typ en timme till och han har inte svarat. Så jag tänker så här, vad fan, han har slutat svara mig. Så jag skriver en gång till. Så jag skriver, am I member now of the Illuminati? Jag tänker så här, fan, så här, är jag med nu? Jag har skickat in application, så här, fan, är jag med nu? Ska jag få en massa deg nu? Vad händer? Brorsan, ge mig allt det där. Och han svarar inte. Men en timme senare så plingar i min telefon. Han har svarat. Very good. Your details have been submitted. At this point you are to be very serious with the process to be full member of the Illuminati. Okay, perfect, skriver jag. Good son. Other benefits given to new members who will join the Illuminati. 1. A cash award worth $500,000 after initiation. Alltså det är typ 5 mille, du vet, som jag bara får för att jag går med i den här Illuminati. Ja, fan vad nice.
2. A new sleek dream car valued $33,000. Så jag ska få en helt ny bil för typ 300 lax. 3. A dream house bought in the country of your own choice. Så jag kommer få ett drömhus. 4. One month holiday fully paid to your dream tourist destination. Så jag får en semesterresa till vart jag vill i hela världen. En hel månad helt betald. 5. One year golf membership package. Vad fan? Allt det här, sen bara golf membership package. Vad fan är det där? 6. A VIP treatment in your tourist destination. Okej, jag får någon VIP treatment. Säkert på min den här holiday-grejen. Okej, nice. 7. A total lifestyle change. And a lot more. So would you like to proceed with your first initiation? Do you agree? Jag bara, okej, nu skrev jag massa nice grejer. Jag bara, men fan, låt oss. Ja, det är klart, vad fan, ska jag tacka nej till det där? Säg till dem, det är klart. Jag bara, wow, what's the deal then? Do I have to do something? Så liksom, alltså, ska jag bara få det här? Jag vet ju att jag måste ge något. Alltså, man kan inte bara ge iväg det där till någon, eller hur? Så som jag vet, okej, om man ska gå med i Illuminati, man signar iväg sitt liv i princip. Man blir en slav i utbyte mot allt det materiella. Du får allt det här. Men du är en slav. När de säger att du ska göra någonting, du ska göra, du lyder order, right? Så då frågar jag bara, så vadå? Så, what's the deal? Do I have to do something? So, now you have to swear to keep everything about the Illuminati secret. No other person should know or hear about this, not until you are initiated, because you are about to take a step in a new world or riches, fame and many other things you ever wish for in life. If you swear, reply by saying, I abide with this. I abide with this. Good. Now that you've been a member, is to help you and your family, loved ones, to achieve your dreams and goals. My brother, for you to become a member is so easy, but you must do and provide the necessary things the Grandmaster needed for you to become a full member of the Illuminati Grand Lodge Order. And the benefit amount of $500,000 will be sent to you once you have confirmed as a full member. You must be loyal, humble, honest to the leaders, and always attend meetings. Once the money is sent to you, I will let you know about the meeting, the venue, time and date after you have been initiated to the Brotherhood. So now you have to take the oath of the Brotherhood as it's done by every member who want to become part of our Brotherhood. När jag läste där så började jag faktiskt tveka lite. Jag började tänka så här, är det här verkligen ett scam? För att så som han skrev så är det som att jag ska få $500,000 nu, okej? Okay? Och utan att jag egentligen behöver göra någonting. Jag behöver bara svära en eden. Eller oath, jag ska göra någonting. Så jag bara, okej, perfect, let's go. Now you have to make a video with you saying these words. I received the Illuminati as my life, my mentor, my hope. I shall keep the secret to myself. Nobody shall know about it. I remain to be an Illuminati member. I will not run away from here till I die. I shall make money till I die. And if I go back, may the gods of Illuminati kill me. Now take this oath and send it in a video back as fast as you can. Och jag bara, okej. Okay. Jag ska göra en video på mig själv där jag säger det där. Och då börjar jag tänka, jag bara, är det här ett scam? Eller är det här på riktigt? Ni vet alltså, jag lutade mer åt scamhållet innan. Men jag bara, fan, är det här på riktigt? För att i så fall har jag redan brutit en massa regler. Jag har ljugit om allting. Jag bara, fan, de kommer döda mig. Men jag bara, fuck it, nu är jag redan inne här nu. Och jag lutar ändå mer åt scamhållet. Jag bara, det är något som inte stämmer. Det är lite felstavningar här och var. Det är någonting. Jag har en känsla. Så jag gör den här videon. The Illuminati as my life, my mentor, my hope. I shall keep the secret to myself. Nobody shall know about it. I remain to be an Illuminati member. I will not run away from here till I die. I shall make money till I die, and if I go back, may the gods of Illuminati kill me. Now take this oath and... Yes. Efter att jag skickade det till honom så skriver han, hope you know, there is no going back. Alltså det är så konstigt, för jag tänker så här, nu gjorde jag en video där jag sa massa grejer. Jag bara, det här kan inte vara det sättet man går in i Illuminati. Alltså det känns konstigt, va? Är det här sättet man ska gå in i en sån här hemlig organisation? Det känns konstigt. Men så skriver han på det här sättet. I hope you know there's no going back. Du vet, jag bara, oh shit. Jag bara, let's go. After your initiation ceremony program, you will be taken to the Illuminati official car garage to choose any car of your choice. And you will be hand over the documents to your house once you get your items.
So in order to achieve all this, you have to pass through the initiation ceremony program to be full-time Illuminati AM certified member with a certification. And in doing this, some Illuminati initiation items will be required, which you need to get, brother. So the next step is your initiation. Så nu det är dags, hörni. Det är nu jag ska gå med i den här. Så jag bara, okej, let's do this, liksom. Och sen skriver han, I want to show you some proofs and some members who just received their benefits today. Okej, okay. Så då skickar han 3 videos på mig på folk som har fått fett med deg, okej? Okay? Och jag tänker så här, först tänkte jag, okej, okay, det är någon länk, så, någon virus, men sen ser jag att det är liksom att det är videos. Så jag klickar in på de här och jag kollar. Alltså jag tänker ju att det här, de har tagit videos från internet, okej? Okay? Jag tänker inte, alltså på något sätt, jag är fett skeptisk. Men jag tänker alltså, någon som sitter där med sitt barn, fett, men det är fett med deg, du vet, det är väldigt, väldigt mycket deg. Så jag skriver nice, jag bara, hey, fucking nice, det här är nice. As soon as you get initiated, all these benefits will be yours, once you're now a full member. So how do I become a full member? Okay, once you're initiated, you will become a full member. Jag bara, vad fan, han sa så här, once you are initiated you will become a full member. Jag bara, hur blir jag en full member? Han bara, once you are initiated you will become a full member. Jag bara, vad fan, säg bara, vad fan. Så jag frågade, jag bara, so I need to wait? Before the initiation can take place there are some materials needed which cost $500. As soon as you pay that we will get your initiation done so you get your benefits. Och jag bara, där kom det, jag bara, där kom det. Allt det här för ett fucking scam. De ska ge mig $500,000. Men de vill att jag ska betala $500 för de här materiala grejerna, du vet. Så jag bara, okej, okay, shit, de har skapat hemsida, video. Jag vet inte fan vad de har gjort, allt det här. Och de lägger så mycket tid, alltså skriver, jag bara, shit. Det här är det mest kreativa scammet jag någonsin stött på. Oh my god, och tänker folk som verkligen är på en dålig plats i livet och de önskar allt, vet, så de bara, okej, okay, shit, du kommer få det här och det här och det här och det här. Och de går med och de bara, men du behöver $500, 5000 spänn ungefär. Alltså det är folk som säkert skulle kunna låna pengar eller någonting, bara sen jag kommer betala tillbaka. Alltså jag kan tänka mig att folk går på det här för att man är inlindad, man är liksom gjort en video, skickat och svurit på det här och jag vet inte fan, ni märker ju vilken jävla psykologigrej det här är. Så jag frågar liksom, jag bara, what materials? Han bara, for the initiation? Yes, what materials? Here is the list of items needed to be purchased for your successful initiation and the amount they cost. That is the list of the materials. As soon as you pay, we order them from the Masonic Temple in Italy. Jag ser igenom det här. Jag tänker bara, det här är ju inte äkta på något jävla sätt. Det var fan alltså. Så jag tänker, jag bara, jag ska göra en liten tiki-taka här, okej? Okay? Så jag bara, okej, okay, I can find on dark web and order it now then. Give me some minutes. Du vet, jag hittar allt det här på dark web. Det finns säkert där. Jag hittar allt det här på dark web. Och så slipper jag liksom, för jag ska ju betala till han, eller? $500, för jag ska få $500,000 av han sen. Jättekonstigt. Men okej. Okay. Så han skriver, so that the Illuminati official brothers can come and pick, no, you cannot buy it elsewhere. What do you mean? We are the only one who sells it, so all you need to do is pay and then the Illuminati brother will come and pick you up from your home to the temple. Okej, okay, så jag ska betala han för att det är bara de som har de här grejerna. Jag betalar han $500, 5 lax ungefär, så vi säger det, alltså det är mindre än 5 lax. Men jag betalar han de pengarna. Jag ska få de här 5 grejerna. Sen är det någon som ska komma och hämta mig och köra mig till Italien då. I ett tempel i Italien. Och där ska vi göra någon initiation. Och när jag har gjort den initiation, då ska jag få golf membership. Jag ska få holiday. Jag ska få hus i vilket land jag vill. Och jag ska få $500,000. Oh my god, det värsta. Hör ni, det är helt. Så jag frågar, how do I pay? Okay, can you send it through Bitcoin? I don't have bitcoin. Jag har några bitcoin, men jag tänker så här, jag vill inte skicka bitcoin. Jag tänker så här, det är krypterat. Vadå? Om det här ska vara legit, då ska man ändå få veta mer än bara skicka bitcoin. För bitcoin, det är verkligen så här secret shit, okej? Okay? Så jag bara, fan, egentligen när jag tänker på det, kanske är, nej, alltså det är inte legit. Alltså, men jag menar bara att, nej, alltså det är, va? Det är inte legit. Men jag frågar i alla fall frågan. Why do I need to pay if you will give me $500,000? I'm scared. You have to pay $500 because nothing goes freely. That is the principle of brotherhood.
Skriver han frågetecken. Jag bara, can I pay in real life? Is that a method of payment? Yes, with cash. But do you know about sending money through MoneyGram? No, we don't use that kind of stuff in Sweden. We have Swish. Okay then, do you know about TransferWise? Jag bara, bank transfer. Okay, can you do bank transfer? Okay. Och jag tänker ju, banköverföring, det skulle innebära att, ja, han måste avslöja sitt namn och allt det här. Vilket man inte gör via Bitcoin eller MoneyGram och de här grejerna. Och är en scammer så skulle den aldrig avslöja sitt namn. För de vill ju ha hemlig identitet och hela den här grejen för att de skulle kunna fortsätta med den här grejen. Så, vad gör han? Han skriver bankuppgifter, legit, namn. Brown och Hen OG. Han skriver account number, IBAN, Swift, allting, land, Italy. Och då tänker jag bara, vad fan, jag bara, det här, alltså vad tycker ni? Det här är inte äkta. Det här är inte det, alltså, men det är så konstigt. Okej, det här kan ju vara en annan person, det behöver inte vara han eller någonting. Men man skriver ju för fan inte sitt jävla, alltså bank, alltså man gör ju inte det. Ingen av, alla gånger jag har snackat med de här människorna, det är alltid så här via Bitcoin eller alltså någonting annat, WeTransfer vill folk att jag ska, inte WeTransfer, vad heter det? Western Union, exakt. Man ska gå och lämna med cash och skicka till någon adress. Va? Det här är någon som skrev sin adress. Men skrev hela sin bankuppgifter. Och jag tänker bara, what the fuck det? Så jag googlar det här namnet. Jag kollar på Instagram, googlar allting. Jag hittar ingenting. Sen skrev jag i alla fall, that is the bank details you are to make the transfer to. As soon as you do, send me proof of payment. Hail the light. I will wait for your proof of payment, my son. Och det är där. Jag har inte skrivit något mer efter. Men jag tyckte det bara var, helt ärligt, alltså, jag tyckte det var jätteunderhållande hela den här. Jag bara, shit vad mycket de går igenom. Och det var så kul att känna så här, oh, är det scam eller inte? Alltså det var fett kul det här grej. Och sen vart det en stund också, du vet, jag bara, oh shit, så här, tänk om det här är på riktigt. Och jag har redan brutit mot vissa regler, jag bara, knas. Och så skickar han så här bankuppgifter och det där. Och då tänker jag, nej, jag vet inte vad jag tänker. För han sa ju, ja, vi tar ett tempel i Italien och grejer. Och så där är det där i Italien. Nej, det här är ju scam, obviously, det är ju det. Men vad tycker ni? Är inte det ganska kreativt scam? Och hur långt de är villiga att ändå så här gå och verkligen få folk att göra det här och det här och det här. Och skicka in video på när du gör det här. Det här känns ju, alltså det är next level det här nu. Alltså, ni vet ju att folk blir bättre och bättre och bättre. Det så gäller ju fan scammers också. De försöker hitta nya sätt. Och det här är förmodligen nya sättet, så jag vill bara varna er som kollar på den här videon nu. Ni har ju sett hur hela den här processen går till och ni vet vart den slutar. Så att, gå inte på något sånt här, det här är obviously bara scam. Obviously så försöker man bara lura liksom, varför ska man ha $500 för att sen ge någon 500 000. Det jag tycker är sjukt däremot är att de har den här hemsidan. Den här hemsidan ser väldigt bra ut också, den ser väldigt professionell ut. De har den här YouTube-kanalen, okej, okay? Det tyckte jag också så var helt sjukt. Och det är jättemånga kommentarer som ni kan gå i och kolla för er själva. Och sen, det är många frågetecken helt ärligt, men de har gjort det väldigt, väldigt bra faktiskt. Det här var next level skulle jag säga. Men, you couldn't fool me, you couldn't do it, och ja. Det var allt för dagens video. Jag hoppas att ni tyckte om den här. Lämna gärna en like. Så ses vi i en ny video imorgon. Så tycker jag att ni får ha det så jävla bra så länge då.